Why the big sweater, you ask? Isn't it summer, you ask? Well, yes. Jag bor bara på en ö i Norge som regnar och regnar. Ön regnar och det är iskallt. Även om det borde vara varmt eftersom det är sommar. Men idag, allihopa, alla mina 24 prenumeranter, skapa en sim och inte vilken sim som helst. Vi ska skapa Spider-Man. Och Spider-Man, som jag älskar Spider-Man. Och kolla, vi har en kille här som snart ska få nya kläder, nytt hår, nytt allt. Spider-Man och skägg. Och det är ju så tacksamt också att skapa Spider-Man, för det finns ju så många olika versioner. Jag har några bilder här på sidan, men alla ser ju helt olika ut, så det är inte så svårt att få till. Det känns inte som att det är så svårt att få till. Jag är inte den bästa på att skapa simmar, det ska jag erkänna. Om ni kollade på videon när jag skapade mig själv och lilla Stanley, så blev det ju som det blev. Min syster tyckte att det enda som var likt var tänderna. Och det är helt okej för mig. Och Stanley bet mig nyss. Men du vet så här, hon myser. När hon myser eller leker ibland så kan hon liksom bara ta tag typ och så bara... Lite så här gulligt typ. Men och så vet ni, när någon nyper den så gör det inte så ont. Typ så här, ja, nyper... Det är helt okej. Men när någon nyper smått. Det är jätteont. Och nu börjar de så här mysbita lite så här. Och sen till slut bara. Så ont. Alltså. Och så blir man så arg i hela kroppen. Men man vill inte bli arg, för det är inte Stanleys fel. Hon bara myser. Men alltså. I alla fall. Vi ska skapa en man som heter Peter Parker. Min absoluta favoritperson på hela jorden. Det var typ en helt okej, snygg kille. Ska vi se på några bilder? Alltså det finns ju många olika versioner. Några är han tonåring och går på skolan och är typ friendly neighborhood Spider-Man som i filmerna. De nyaste filmerna som jag älskar. Men det finns ju också en äldre businessman Spider-Man, och så finns det de som är lite geeky, och så finns det de som är typ coola. Alltså det finns ju massa olika. Men jag tycker jättemycket om den här lilla, den yngre som typ så här är lite tuntig men är fett smart. Och så jag vet inte riktigt, kanske ungdom. Jag tycker ändå att ungdom passar. Så vi börjar med en ungdom, ska vi se. De har ju ganska små ögon om man kollar på i tidningarna liksom. Kanske att de är lite så här seriösa, ni vet så här. Jag är en superhjälte, jag räddar världen. Inte kom och skoja med mig. Hmm. Ganska spetsig näsa, eller liten typ. Oh. Ja, men typ bra, eller? Och så ska vi se munnen. Kanske lite mindre mun. Oj. Okej, lite större mun. Men inte riktigt så stor. Ja. Nej, lite mindre. Oj. Lite mindre och lite... Oh, men hur ansiktsformen? Okej, vi får bara köra på känsla. Jag tänker jag lägger bort de här bilderna och så kör vi lite på känsla. Och så tänker jag lite såhär, Spider-Man är ju skitsnygg. Så vi måste ju göra honom snygg eller vad? Mm. På ögonbryn. Oh, han är ganska mörkhårig, eller hur? Mörkbrunhårig. Haka har han i alla fall. Jag tänker mig också att han är ganska smal i ansiktet, väl? Han ögonfärg, vilken ögonfärg har han? I många comics jag ser här på sidan så har han faktiskt bruna ögon. The more you know. Det här är ju lite mer så här geeky, ordentlig, söt. Gör som Aunt May säger hår. Så kanske det, men han såg lite äldre ut då. Svårt, svårt. Hudfärgen tycker jag typ är bra. Kanske en lite ljusare, jag vet inte. Om ni vill ha serietips så älskar jag, vad heter den? The Ultimate Spider-Man. The Amazing Spider-Man. Jag måste söka upp den. Jo, Ultimate Spider-Man. Det är en fett bra serie. Den är tecknad. Så det är egentligen en barnserie. Men den är så rolig. Och han är så rolig. Och då har han typ ganska rund. Så här. Att han är inte så mycket sån liksom, men mer sånt här. Men då är han tonåring, då går han på skolan och det är så kul serie. Jag tror den finns på Netflix. Tror att den finns på Netflix.
Jag bet mig. Säg förlåt. Killar har väl inte ögonfransar? Och jag gillar att det ser ut som annat än så här. Han har kontor på sig. Och jag tycker om det, för då känns han mer så här seriös eller typ så här. Okej, bra. Vi måste hoppa vidare till kroppen. Han är väl ganska stark, men han är ändå ganska... Jag tänker mig i alla fall att han är ganska smidig. Eller så här. Han är stark men inte för stark, för att han måste ju kunna slänga sig runt lite överallt. Men vad säger vi om... Det är typ lättare att göra kroppen om vi har dräkten på. Jag har ständigt fått lite mat som hon snaskar där borta. Det fanns den här dräkten. Vilken är jättesöt och allting. Men så fanns den här också. Jag tycker typ den här är finare. Eller? Ska vi se, finns det... Åh, så söt han är. Jag klarar inte. Varför? Det känns som att jag måste sätta in Simon som är mig själv. Och bli tillsammans. Jag är så himla kär i Spider-Man. Så pass kär att jag blir kär i en gubbe i Sims som ser ut som Spider-Man. Wow. Cool. Han är snyggare utan masken, men han är coolare med. Jag kommer ihåg när jag var liten och så hade jag så här stor poster med Spider-Man. Och Spider-Man var den personen som gjorde... personen. Spider-Man var den som gjorde att jag... var lite så här, men varför var jag tvungen att bli en tjej? Jag vill ju vara en kille, för då kan jag vara Spider-Man. Men nu är jag väldigt glad att jag är en tjej. Väldigt glad. Okej, i alla fall. Vi tar bort masken än så länge för att... ja. Men kroppen ser typ bra ut. Liten och smidig, men väldigt stark också. Ska vi se. Han måste ju ha... Åh. Det borde finnas någon popularitet, ja. Vän av världen. Vän av världen? Det där Simon vill skaffa och behålla så många vänner som möjligt. Jag tänker, eftersom att den heter Vän av världen, så tar vi den. Okej, vad gillar han då? Åh, han gillar röd och gillar blå. Jag vet inte. Ingen aning. Han gillar... Är bergsklättning detsamma som att svinga sig i rep? Ska du komma där? Hon kommer, hon hoppas där. Och så bara, jag liksom försöker plocka upp henne. För oftast är hon det, åh, kommer du nu? Hej! Oftast vill hon att man ska lyfta upp henne liksom. Och så bara springer hon iväg. Hon bara, nej, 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 nej. Vad är det du vill då? Kan du hoppa upp själv? Var det det? Var det det du ville? Ställ och kolla Spider-Man. Åh, så söt han var. Var han inte drömmig? Ja. Ja. Okej, var han aktiv är han väl? Geni? Är han väl? Okej, vi har honom. Åh, kolla på honom. Han blev typ söt. Kanske våra nästa Natso Berry ska gifta oss med Spider-Man. Vem vet? Okej, vi måste ta på den här. Jag tänker att vi gör så här. Han ska få den där på. Och så ska vi göra en ny. Och så ska vi ta av den. Så då kan han ha den på och utan. Men också ska vi göra ännu en ny. För han måste ju få lite vardagskläder också. Alltså jag letar typ efter en t-shirt med bara en helt vanlig skjorta över, öppen skjorta över. Men en sån där, nej, en sån där. Om jag vill att den ska vara långärmad. Alltså det är väldigt specifikt i mitt huvud vad jag letar efter. Jag vet exakt. Men jag hittar den inte. Kanske bara en sån också hade funkat. Oh, university way. Eller high school eller whatever. Jag vet inte vart du går på skolan. Du går inte på skolan. Okej, universitetet blir det. Men går Spider-Man på universitetet? Känns som typ en waste of time. Och ett par jeans. Och ett par skor. Väldigt bra. Okej, så vi har full suit. Utan den när han ska kyssa Mary Jane så måste han ju ta sin masken och sånt där. Och så vardagskläder. Det här är min favoritoutfit. Åh, det är så pinsamt! Han är så fin! Jag tycker det. Och det är pinsamt att jag tycker det, men det är så sant. Stanley, vad tycker du? Är det din typ av kille?
Hoppas inte min pojkvän ser på den här videon. Oh my god, han älskar sperman. Och han vågar insinuera att han älskar sperman mer än jag. Vi är båda väldigt taggade för över den nya filmen som kommer då. Och min lilla syster. Hon var med i förra videon. Om ni inte har sett när jag skapar mig själv så är det skitroligt när vi ringer min lilla syster i slutet. För vi får en review. Om jag gjorde ett bra jobb eller inte. Och alla vi tre, min lilla syster och jag och min sambo är fett taggade på den nya filmen. Och det är allt jag kan tänka på. Alltså, allt jag kan tänka på. Och serien Loki, ni vet. Så bra. Och WandaVision. Och Winter Soldier och Falcon. Och det är så bra. Alltihopa är så bra. Det är helt fantastiskt. Jag vill tacka min mamma. Jag vill tacka Stan Lee. Jag vill tacka Stan Lee. Som är döpt efter Stan Lee. Som får mig att alltid minnas. Genom sitt namn. Vad som betyder någonting här i livet. Och det är ju Marvel. Tack för mig.